Mm-hmm. Vad det Höstbild. Nej. Har du det eller? Kan ta ett regnigt Kalmar annars. Ja, det är lite sent. Den är ju ändå lite höst. Den är nog mer rätt än vad... Ja, vi kommer att vlogga i den här kursen med. Ja, precis. Vi får väl se om det blir fredag eller måndag. Men det blev måndag idag. Ja. Eller den här gången. Måndagarna är lite lättare i mitt schema i alla fall. Mm. Fredagarna händer det mycket annat nu. Som ställer till det lite och gör det lite svårt tycker jag. Men vi får se. Det kommer vloggar i alla fall. Mm. Förra veckan, så vi kan väl titta på hur det ser ut på kursens webbplats kanske. Förra veckan körde jag introduktion. Det var väl inga konstigheter där egentligen. Mer än att inte vi fick tekniken att funka riktigt som vi ville. Så jag förhoppningsvis märktes det inte så mycket. Ja, nej. Jag märkte det att jag satt och tittade på ditt armbandsur större delen av föreläsningen. Så är det svårt att veta vad som gick ut och inte. Men se om vi kan få rätt på det till imorgon kanske. Jag introducerade det här med SSG och CSS preprocessors, och de där filmerna finns ju ute här nu. Om ni missar att titta på dem så ligger de ju här. Ni hittar ju också förra årets presentationer och sådär, så det är ju bara att kika på dem. Egentligen inga konstigheter här. Det här är ju inför den första examinationsuppgiften, så ni kan börja med den precis när ni vill. Och då, de här övningarna som finns, exercises, de kan ni vänta med lite. Om ni inte vill jobba med både exercises och assignment 1 samtidigt. Men annars är det exam assignment 1 som gäller. Jag har inte kryssat av den ännu, men det borde jag kunna göra nu. Vi har uppdaterat deadline. Vi testar och kör på det här med docker fortfarande. Får se hur det går. De flesta verkar komma igång. Det dyker alltid upp nya spännande saker när det är docker som är inblandat. Någon som har problem här på Linux där Electron kraschar när man installerar docker. Det har jag inte varit med om innan. Nej, men det får vi förhoppningsvis rätt på. Men om det nu är som så att man har superproblem med det här, hur stressad ska man bli över det då? Ja, det får vi ju söka lösa det på något annat sätt. Eller kan man köra det här som du pratar om då? Det finns ju det här code. Ja, alltså det finns lite olika alternativ man kan göra det här på. Nu vet jag inte om jag har skrivit något om det ännu. Men det finns ju något som heter Gatsby, som är en annan SSG som man kan installera. Som lirar väldigt bra med Node och sådär. Så den är egentligen bara jättelätt att installera och köra. Jag skulle kunna posta en länk om det. Så den skulle man kunna tänka sig att använda istället. Mm. Det finns lite andra alternativ. Jag tror Edvin har skrivit någonting om... OVS där, ja. Ja, precis. Att köra det här via Amazon. Det finns eventuellt möjlighet att köra det via Azure också. Mm. Microsoft, som ni har tillgång till per automatik i och med att ni är studenter. Så vi ska försöka se. Ja, jag pratade lite faktiskt med teknikerna om det där i fredags här. Och det man har tillgång till som student är utvecklingsverktygen via deras program. Men Azure, det är något helt avskilt därifrån. Då är man vilken svensson som helst. Jaha, så det har man kanske man inte. Har, men det man har är en trial på 30 dagar. Mm. Eller så har man... eller som student så kan man då ansöka om, så får man $100 som man kan bränna av. Och det är ju kul att dra igång massa maskiner, och sen nästa dag man kommer så... Har man glömt att stänga av dem och så har man kreditkortet iväg. Ja, om man nu behöver ange något sånt, det vet jag faktiskt inte. Nej, för det har varit ett litet problem tidigare. Jag har en guide här nere som heter Code Anywhere som borde kunna fungera. Den kan man ju titta på. Det är också en sån här online editor, så det borde gå att komma igång med den om man vill. Ska vi säga någonting om vad jag vet om problemen som jag hade tidigare med just den? Det var ju det att sådär framåt eftermiddagarna och kvällarna så blev det segt som tusan. Mm, när amerikanerna vaknade. Mm. Precis. Men det är en ganska liten uppgift, så att det kanske man kan stå ut med det, och det är en isolerad uppgift också som vi inte jobbar vidare på om man inte vill. Man kan ju köra vidare på den här sajten man gör och lägga upp arbeten och använda som någon form av portfolio om man så önskar. Vi kommer att kika vidare lite på det.
jag bara behövt sitta med lite annat här nu och uppdatera. Vi har lite kurser parallellt och sådär. Ni får höra av er i Slack om det är strul. Det verkar som ni är duktiga på att hjälpa varandra där också. Det är många som har kört igenom den där. Ofta brukar docker, det kan ju bli problem om man bara 4 gig RAM på datorn. Mac, har man det och läser UDM, då bör man nog fundera på om man kan uppgradera det där, för att det kommer bli tufft i kommande kurser sen om man har för lite RAM-minne. För webbprogrammerarna kanske inte spelar någon jätteroll, även om jag vet att de som går i årskurs 2 och 3, de börjar titta mer och mer på docker också för att integrera det i kurserna, vilket man kan göra där. Mm. Och då kan det vara en tanke att uppgradera. Väl till och med som så att om man skulle ha en rekommendation så är 16 gig RAM att föredra, men det kan ju bli lite dyrare då. Den här veckan drar vi igång nästa del i den här kursen som är avskild från den här assignment 1. Då börjar vi titta på de delarna som leder fram till uppgift 2. Mm. Och det handlar ju om att börja utveckla applikationer för Node. Och vi går igenom och pratar om webbläsaren. Nu är jag i den andra kursen. Ja. Jag har suttit med den hela förmiddagen. Nu börjar vi titta på det här med att utveckla applikationer för webbläsaren. Vi har ju hållit till tidigare på på datorn i Node-miljön. Vi ska lämna den och så ska vi gå över till att köra våra applikationer i webbläsaren istället. Kommer jag att introducera genom att vi börjar prata lite om vad en webbläsare är, vad bygger upp den, vad har vi för webbläsare, hur ser den marknaden ut. Sen går vi över och tittar på hur kan vi liksom få in våra skript så att de exekveras i den miljön. Vad skiljer den miljön ifrån den som vi är vad vid från Node, vad det gäller modulhantering och sådär. Det ska vi kika på imorgon i min plan. Och det är den här då som heter Browser and JavaScript. Så blir det lite verktyg och sånt där misstänker jag också. Ja, lite så kan det nog också bli. Jag kommer väl inte att köra några demon och sådär, men jag kommer att prata lite om verktygen som vi har. Vi har något som heter Webpack till exempel. Ja, jag har tänkt på, eftersom vi nu ska köra en klient, då måste vi ha en server. Så våra datorer kommer både vara klienter och servrar i när vi utvecklar. Ja, precis. Det kommer jag också att ta upp. Men det händer imorgon. Efter man har börjat egentligen med veckans föreläsning och kanske nästa veckas föreläsning lite, det är då man kan börja smyga igång med exercises här. Kanske ska plocka fram exercises, för man kanske kan fundera lite på vad de här grejerna betyder nere vid övningsuppgifterna. Egentligen, alltså här till att börja med så titta på den här Getting Started, för där pratar jag lite om hur man kommer igång med det här och hur det fungerar. Nu ska du gå och sticka dig i armen. Nej, jag gjorde det faktiskt innan. Okay. Jag glömde stänga av den. Men vi kan ju titta Tiny Tunes till exempel. Där har vi ett repo som ni ska klona. Ni ska göra någon form av sån här subtree-historia som ni är vana med sen tidigare. Det står här uppe hur ni gör det. Level A betyder väl bara att det här är bland de enklare övningsuppgifterna. Lämpligt att börja på den här någonstans i vecka 2-3. Ja, och så står det ju någonting där mindre lika med. Ja, och det här är ju vilka lektioner man bör ha tittat på. I det här fallet bör man ha tittat på lektion 3 och 4. Jag tror att det räcker. Man kan ju köra igång det när man har tittat på lektion 3. Så det ligger ytterligare någon vecka fram i tiden. Här finns lösningsexempel och sen finns en inspelning när jag går igenom den här också. Eller om det är Jon kanske. Och så här rullar det på. Men de här bör ni ju titta på när ni börjar känna er klara med den första examinationsuppgiften. Börja gå igång på de här. Ni kommer ha jättenytta av att ha jobbat igenom dem. Ni tjänar mycket på att ha gjort allihopa, kan jag väl säga. Ja, man spar tid på det. Ja, man spar tid på det. Så missa inte det. Men också, sen kan vi säga någonting om det här kanske. För att överhuvudtaget kunna jobba med det här så måste man ha repo. Ska vi ta det nu? Det skulle vi kunna, vi kan ta det faktiskt. Precis, alltså, vi har genererat upp repon åt det. Det är inte riktigt alla som har fått det, och varför inte alla har fått det ännu? Ja, det har ju lite att göra med att man måste ha förkunskapen nog för att kunna tillgodogöra sig kursen, och då måste man ha något provmoment godkänt både i den här grundläggande programmering och i webbteknik 1. Och är det som så att man inte har något provmoment godkänt i de här, då blir det inget skapat repo, eftersom då uppfyller man inte formellt, kan vi säga då, förkunskapskraven som är ställda.
Och redan, och egentligen är det som så här till och med att båda kurserna måste vara avklarade. Om man ska hårdra det. Om man ska hårdra det, men vi lämnar ju dispens i, i den här kursen. För att man, om man inte är klar i de här två kurserna, utan då säger vi att okej, fine, bra, då räcker det med att man har ett provmoment avklarat. Mm. Och har man inte det så kan det vara en orsak till att man inte har fått ett repo. Mm. Och nu kan det vara som så, vet jag att det är en del som kanske har lämnat in uppgifterna i den här webbteknik 1 men inte fått dem bedömda och sådär. Då får ni höra av er till mig så kan jag titta på det och bara göra en snabb bedömning. Att är det som så att jag ändå bedömer att ni har det som krävs vad det gäller den kursen. Så även om ni inte har fått in det i LAR också så kan vi släppa på er. I 021 har vi ju lite bättre koll för där ja, är det ju vi som är inblandade hela vägen så att säga. Mm. Hur många studenter har vi på den här då? Du brukar ju tycka det är kul med lite statistik. Det är 129 för stunden som är registrerade. Och av dem så är det då... Ja, det blir verkligen för stunden för nu körs ett skript som uppdaterar här. Av dem så är det då 113 av er som har fått repon. Och det är faktiskt som så att det är 20 stycken som inte uppfyller förkunskapskraven. Mm. Eller liksom... Av vilket skäl nu än man har. Och det kan ju också vara studenter som eventuellt inte ens är kvar på utbildningen. Nej, precis. Det är därför vi inte genererar upp alla de här resurserna. Vi vill liksom vara lite restriktiva med det. För att jag vet inte hur många repon vi kan ha på GitHub. Men det är en faslig mängd. Jag tror i 021 där har vi 3000-4000 repon. Mm. Och då är det kanske så många som 1000 som inte är använda. Ja, precis. Så vi vill spara lite på. På de resurserna helt enkelt. Ja, det var det om det. Det kan väl vara vettigt att bara titta på veckans schema lite. Så här ser det ut. Vi har handledning imorgon vid 10. Ni ser att ni också har de här, eller där ska jag peka. Ni har de här peer instruction. SI-passen där på morgonen med Andreas och Madde som ni kan dyka upp på campus. Gäller det ju. Sen kör vi handledning klockan 10. Här blir det mycket fokus på att komma igång med dockerbiten eller Jekyll och få det där att snurra eller hitta någon lösning. Yep. Och sen kör jag en föreläsning i Fregatten klockan 13.15 och Fregatten det är Emma 117, det är nog inte den salen vi var i sist utan den som ligger vägg i vägg. Okay. Och sen kör vi återigen handledning på torsdag. Och ja, det är väl ingen surprise att om vi räknar på här så ser det ungefär likadant ut vecka efter vecka. Det är bara nästa vecka hur jag överkör två föreläsningar för så himla mycket att gå igenom där vad det gäller domen och vad det gäller eventhantering och sådär. Ja, det är väl faktiskt som så att det är en föreläsning som du har delat i två. Ja, det är det inte så. För det blev alldeles för mycket till sist. Och det kan man väl säga att de här två föreläsningarna nästa vecka, om det är några föreläsningar som är nyckelföreläsningar i den här kursen så är det väl de två. Ja. För det är essensen av kursen som vi går igenom. Sen är resten lull runt omkring med ganska mycket. Ja. Har vi så mycket mer idag? Nej, det tror jag väl inte. Jag menar, det ramlar ju på. Jag menar, som sagt, vi har genererat upp repon här i slutet på förra veckan. Och det trillar in en och annan. Och jag menar, ni studenter är ju aktiva också. En fjärdedel är det lite knappt som har pushat upp saker och ting till sina repon. Och sådär, så jag menar, det rullar ju på, verkar det som. Mm. Nej, men då på återseende i vloggen nästa vecka eller på föreläsningen imorgon helt enkelt. Hej på er. Hej då.